ibland är det ju svårt att bara låta grejerna vara som de är. Och vi bestämde oss för att testa Lilleklubben med lite mer motor på. Och det var ju riktigt kul också. Det är ju ytterligare kortare start- och landningssträckor. Och dessutom kan man ju dra runt maskinen i riktigt trevliga loopar. Utan att vi belastar grejerna på något vis. Kul att se hur den här lilla kärran presterar faktiskt på en sån här fin sommarkväll. Eller försommarkväll kanske vi ska kalla det. Och 7-3-propellen här bromsar faktiskt lite bra också nedförsbackarna om man går ner på tomgång. Så att jag tycker det verkar vara en lovande test. Och det är ju så. Det är ju så här på stilla kvällar som de här små kärrorna kommer till sin rätt på små utrymmen. Riktigt kul flygning.